Ja, Sören Persson från LRF. Jobbar med mat där, mat och livsmedel. Sören, alltså, du berättade igår här på träffen i Nyköping under Gastronoms Forum berättade du att det var här du lärde dig att dansa bugg faktiskt. Av en fantastisk polack, Henryk. Henryks buggkurs. Och han lär oss faktiskt dansa bugg. Även om min fru faktiskt var gravid vid det tillfället. Så hon var svårkastad om jag säger så. Alltså det här är en lokal med historia. Alltså, här har du mycket roliga minnen ifrån. Ja, det har jag. Underbart. Men idag nu då, om vi går tillbaka till forumet. Hur känns det? Har du haft ett bra samtal? Ja, det tycker jag. Vi har pratat om hur vi ska utveckla råvaruproduktionen i Sverige. Alltså kvalitetssidan utav den. Och vi har ju tänkt mycket med volym i jordbruket. Att producera stor volym och vara konkurrenskraftig på det sättet. Nu krävs det ett mer kvalitetstänkande för att vi ska nå alla konsumenter som vi är intresserade av. Och konsumenterna är intresserade av kvalitet idag. Är det så? Är konsumenten intresserad av kvalitet? Jag tror att man är intresserad av kvalitet. Det finns en större och större grupp människor som bryr sig om vad maten smakar och övriga kvaliteter på. Det är helt klart. Och vi ser inom vinvärlden att, jag tror det var Carl Jan Granqvist som sa att 700 000 människor i Sverige funderar på vilket vin man ska dricka. Och då vet man att det kanske finns en grupp som faktiskt är intresserad av de här som faktiskt är uppåt en miljon konsumenter som har ett genuint intresse för mat. Och det är förmodligen ännu större. Men det är inte det är en växande grupp, va? Och det räcker ju med att titta på matprogrammen i TV så ser man ju att det här rullar fram över landet och då gäller det att hänga med på bästa möjliga sätt. Under ett samtal var det rätt många gruppen tyckte jag såg, och under ett samtal fanns det någon friktion, fanns det något intressanta vändningar i det samtalet? Jag såg att du följde det med stor intensitet. Ja. Ja, jo då, absolut. Och det som ju först kommer fram, det är naturligtvis historiken. Vad har den här våran regleringsekonomi och vad har det egentligen betytt för utveckling? Och det har ju betytt jättemycket faktiskt för att vi inte har idag kanske en så utvecklad kvalitetsskala som vi skulle vilja ha och kanske inte ens definiera kvaliteten som vi vill göra. Så att så den frågan var ju uppe med jämna mellanrum. Men sen pratade vi också liksom kreativt att vi borde definiera vad kvalitet är. Vi borde ha tydliga kvalitetsgraderingar. Utveckla det. Det ligger i bondens intresse att vi gör det. Den andra delen, det var ju också det här med livsmedelskedjan. Kanske måste vi hitta metoder, modeller att vi ska ta andra vägar på marknaden. Att bonden och konsumenten ska kunna mötas på ett nytt sätt. Och där är e-handeln ett väldigt spännande moment. Va? Som är ett nytt inslag. Och det förmodligen, det kom också upp att förmodligen kommer vi inte handla livsmedel som vi gör idag om 20-30 år. Det kommer att se annorlunda ut. Och frågan är, hur kan råvaruproducenten komma bättre ut då än han gör idag? Alltså, jag... Just det, jag tänker på det. Jag hörde någon passus i diskussionen om 2 7-åriga fjällkor. Ja. Vad lärde den diskussionen? Det var ganska en man som refererade rätt långt kring den. Vad var syntesen av den prestationen av de här 2 fjällkorna? Ja. Den första syntesen det är ju att kvalitet, när man börjar verkligen fundera över kvalitet, då är det så att alltså de gamla kvalitetsgraderingarna håller inte, utan ska man prata kvalitet då kan det vara gamla kor, hängmörade gamla kor, det kan till och med vara gamla tjurar. Jag pratade med en, det har jag inte här, men tidigare att man har sett det absolut bästa nötköttet kan vara till och med gamla tjurar. Och då är det är väldigt liten produktion utav detta, men det visar på en ny efterfrågan helt plötsligt och det ska vi vara varse. Sen lärde det sig också att i det här fallet så hade de köpt de här fjällkorna utav den här bonden, och bonden hade fått dubbelt så mycket betalt som man normalt sett får. Slaktaren hade fått sitt, men han som förmedlar djuren hade tjänat mer än bonden. Så det visade också att råvaruproducenten i det här fallet, när man har kvalitet, måste också vara tuffare i förhandlingen och kanske få ut ännu mer än man tror. Det är
Det är väldigt spännande, men det är också då att bli medveten om att det är en kvalitet man sitter på. Det var väl en upptäckt egentligen för alla parter på något sätt, att det var så. Ja, ingen, i det läget hade nog ingen tänkt att de här lite äldre fjällkorna hade den kvaliteten i konsument- och restaurangled. Det är oerhört. Jag tänker på, du var ju med på prisutdelningen igår av Gastronomiska Matverk. Mm. Och då hade vi en tredje pristagare och det var ju lamm på gotländska. Det var ju tackköttbullar kan man säga då, som fick tredje pris. Och det är ju också en typ av uppgradering av en råvara som har ganska lågt status. Ja. Ja, men man ser ju på att här börjar intresset för först då naturligtvis lammet då har varit intresserad. Men så kommer ungtackan in, alltså den är ett år. Och sen så kommer kanske till och med äldre djuren. Och det är ju spännande. Vi har för andra jobb som vi håller på med. Och där ser vi att mera smakrikt kött, när det smakar mer gris, när det smakar mer fågel, så vidare, då blir det mer intressant. Jag tänkte, och det där är spännande, för det är helt plötsligt möts ju när gommen kommer in, alltså när maten kommer in i produktionen. Är det inte det någonstans vi, jag som producent har ju ofta pratat med mina kollegor om att vi måste tänka mat när vi föder upp våra djur. Vad skulle vi vinna på att vi fick det som en naturlig relation till den frågan när vi håller på att producera våra råvaror? Tror du att det skulle vara betydelsefullt? Alltså, ja, självklart. Jag menar, det är ju på matmarknaden som man konkurrerar. Så det är klart att ju mer vi kan tänka mat, ju mer vi kan tänka vad man vill ha ut av den här produkten. Och där tycker jag att väldigt mycket när det gäller, vi kallar för produktionskvalitet, det vill säga hur vi håller våra djur, hur vi gör med våra miljöfrågor och så vidare, så har vi kommit väldigt långt i Sverige. Och det är ju helt klart att vi är hemma där väldigt mycket också hos konsumenten. Där vi inte är hemma och där vi skulle behöva göra med, det är ju just på smaksidan, alltså hur kan vi tillmötesgå de olika smakriktningar som finns och hur kan vi verkligen utveckla den sensoriska kvaliteten. Och då tror jag vi har att vinna väldigt mycket. Och sen att få in det här tänkandet hos producenterna, det krävs ju också att signalerna tillbaka till bonden från marknaden blir tydliga och att han kan respondera på det. För det är egentligen så, alltså det är inte så att bönder tror jag är liksom speciellt konservativa, utan får man tydliga signaler om det man ska göra, då kommer man att producera det. Men det har varit illa ställt med det under många år. Va? Jag tänkte på en annan historia från igår, och då tänker jag på det här med mötet och Gastronomiska Matverk som ett redskap att skapa relation till mat och koppling råvaruproducent och förädlare. Lambettan som var den som kom på andra plats, de berättade att de hade träffats ett möte där man skulle skapa relationer. De hade sedan mötts på en parkeringsplats där de bytte lite varor och där uppstod idén kring att samarbeta och ta fram en ny produkt. Och nu berättade de för mig igår, ja nu är ju låren på lammet, nu är ju de klara, nu måste vi ta hand om framdelsköttet också. Och det får vi bli en tävlingsprodukt till nästa år. Och jag tycker den dynamiken kändes hoppingivande. Hur reflekterar du av det? Jo, alltså det är ju fantastiskt med den här typen av samarbete. Och det jag reflekterar över, det är ju att vi har ju, man skulle kunna säga så här, att vi har, för att även råvaruproduktionen ska bli i världsklass, som man kan säga, så gäller det att utnyttja de lite världsklassaktörer som vi har idag. Och det har vi ju på den kocksidan, på den gastronomiska sidan. De här toppkockarnas gommar, de kommer ju att kunna göra underverk även av böndernas råvaror. Så att jag tror ju att gifta ihop, det är ju min absoluta övertygelse, att gifta ihop bonden med kocken och så naturligtvis gärna med någon som kan producera det här på ett bra sätt är en väldigt bra idé. Det var ju faktiskt ett företag Godo som satt, jobbade med Operakällan och så, lite föregångare i det tänkandet, att verkligen utnyttja den kraften. Och det tror jag är, jag tror att det är öppet mål. Det är öppet mål helt enkelt. Det är bara att slå in bollen. Tack Sören för det här samtalet och hoppas du får ett fortsatt bra samtal på Gastronomiskt Forum i Nyköping. Tack så mycket.